Välkomna till Kvartssamtal. Serien där jag, Kalle Schulman och fotbollsexperten Sladjan Osmanagic i 6 avsnitt träffar de allra största profilerna inom svensk fotboll. Djupt initierade analyser av Sveriges motståndare i sommarens världsmästerskap varvas med betydligt mer lättsinniga undringar. Som enda svensk media var vi med den absolut sista dagen innan flytten till Los Angeles. Välkommen Zlatan Ibrahimovic. Tjena! Hallå. Bra, själv. Trevligt. Hej Zlatan, hur står det till? Det är så kallt överallt, eller Manchester. Men det är kallt alltid i England, överallt. Ja, man får vänja sig. Allt lugnt då. Mycket bra. Förlåt om ni har väntat för länge, men det är mycket som händer. Ja, det är ingen fara. Lite adrenalin. Som det brukar göra. Det händer mycket, va? Det händer mycket. Ja. Vi hade lite snack här utanför när vi skulle... Att vi ska träffa dig. Och då uttalade han ditt namn jävligt speciellt. För du tror att du säger rätt. Du säger så här, du lever in. Du säger gärna. Zlatan. Zlatan. För du heter ju Zlatan. Hur uttalar man det? Ja, Zlatan. Zlatan. Inte Zlatan som Ja, Lagerbäck det brukar säga. Men det har gått över till Ibra nu ju. Vart jag än kommer så kallar alla mig Ibra. Men det som också är slående är, och jag märker på mig själv nu, jag blir en jävla tönt med dig. Alltså, alla är så nervösa. Märker du det? Ja, men när du kommer in i ett rum så är alla på tårna, alla är så här. Okej. Men märker du det? Eller har du blivit van vid det, att alla är konstiga runt dig? Du kanske tror att alla Nej, jag är känner skitkonstiga. att man har någon pondus när man kommer in, men inte nervösa och vara rädda, utan mer nervösa, nyfikna tror jag. Att Nyfikna. människor blir. Man är också rädd att För de säga vet fel. inte hur de ska reagera när de ser mig, eller hur jag ska reagera. Det är framförallt det. Jag har ju superångest just för att jag säger något, att du bara, som du har gjort med vissa journalister som säger något dumt. När du bara, ja men du, alltså när du, och de dör ju. Det är svårt på 12 väl. De får sin egen medicin när de försöker sätta dit mig. Så får de tillbaka, men då känner de att det är inte okej. För man får inte hugga tillbaka. Och det är skit att göra i. De ska få känna på det lika mycket som alla andra känner på det. Zlatan, den här dialekterna i Manchester, fattar du vad de säger till det här? Jag tror man kommer in i det. Min lille Vincent, han har ju deras dialekt nu. Jaså? Om det är bra eller dåligt vet jag inte, men det låter elegant. Det låter cleant. Det låter inte amerikanskt som är mer... Ja. Det låter mer gata. Här det är liksom, can I get a cup of tea please? Då kommer Vincent så. Jag bara tittar på, vad är det för engelska? Men det låter bra. Så den dialekten har han fått. Maxi är blandat. Men här förstår jag deras dialekt. Men om du åker till Liverpool... Som bara är 5 mil bort. Då blir det svårt. Och då går det snabbt också. När jag hade Wayne Rooney, han började snacka. Jag bara, what's that? Ett steg i taget. Vad sa du? Då fick han liksom säga om det. Det var inte lätt. Brasilien, ett land, Ronaldo, en barndomsidol, 3 ungdomsidol, avgjorde ju VM-finalen 02 med 2 baljer. Brassen har inte vunnit, den här fula frillan du kommer ihåg. Och du var ju själv och spelade det VMet. Och Brassen har inte vunnit sedan dess. Vad är det för möjlighet att vinna den här gången? Jag tror de har något nytt på gång. De har Neymar som är skadad för tillfället, men han har väl tid att komma tillbaka. De har Gabriel Jesus, om vi kallar honom så. Och många andra som är Coutinho. Så det är en ny generation som måste komma in i den stora scenen och visa att de är världens bästa. För det är lite synd att inte de har varit med i de här topplaceringen, vilket de förtjänar. Framförallt i deras eget hemland, när det gick som det gick. Tyskarna, alltid livsfarliga, som du var inne på innan, en maskin. För mig, tyskarna, mentaliteten, det är för mig... Det är den mentaliteten du ska komma in i ett mästerskap och det de står för. För det handlar om att vinna. De ska bara köra över. Det är som Deutsche Maschine. De kommer in, de ska vinna. De slår upp ett läger. Jag vet inte om du någonsin har sett när de kommer in i ett mästerskap vad de gör. De bygger upp ett helt eget träningscenter. Inte hotell, men boende, plan, allt. Som de gjorde i Brasilien sist. Och sen bara lämnar de det till dem. Men de gör det överallt. Och det är på riktigt. Då går du in där för att du vill något. Inte för att, wow, vi är i VM. Så, till exempel som Sverige. Det var en bragd att komma till VM. Men du ska väl vara med i VM? Det är väl en självklarhet. Och vinna VM, det är för mig en bragd. Definitivt. Där har du skillnaden på mentaliteten. Vad jag står för och vad någon annan står för. För att komma till VM, de bästa ska väl vara i VM. Absolut.
Om vi är Sverige, jag anser oss att vi är bäst. Då ska vi vara där. För mig det är ingen bragd. För du har inte gjort något hittills. Du har bara kommit dit. Men när du vinner VM, då snackar vi bragd. Du, Argentina har vi också en intressant kandidat med Messi som fortfarande inte har en landslagstitel. Till skillnad från Ronaldo då, som tog den med Portugal i EM sist. Vad är det Argentina för möjligheter? Jag tror de kommer ju alltid vara favoriter så länge de har Messi i laget. Om inte de är favoriter, då är det vi som inte vet vad det handlar om. Så jag tror de har stora chanser. Även om Rojo spelar, din lagkamrat? Ja, han är inte uttagen än. Inte? Han kan vara lite vild ibland och hitta på lite Beror dumheter. på vad Messi vill. Ja. Är det Messi som bestämmer det eller? Nej, jag vet inte. Men det är väl oftast... Han är väl generalen och man anpassar laget efter honom, vilket är helt normalt. Var det så när du spelade med Hamrén? Nej, många som trodde att det var jag som tog ut lagen och styrde och ställde, men så var det inte. Jag är en av kollektiven. Sen att jag tar min plats på mitt sätt, det är en annan sak. Jag menar, jag känner att jag har ansvar att jag ska göra skillnaden. Då måste jag göra det som jag tycker och som jag vill för att få ut det. Annars är jag bara en i mängden, vilket jag inte ser mig själv i den situationen, utan jag vill göra skillnaden. Jag är skillnaden. Då ska jag göra skillnaden. Så, men det är vi inte vana i Sverige. Det blir konstigt i Sverige. Nej, det är lite mer kollektivistiskt. Nu när du är skadad nu, finns det någonting i det som är så här lite skönt att vara ledig? Det bästa med skadan, om vi snackar om något som är olyckligt eller lyckliga i det olyckliga, det är att jag får träffa mina barn varje dag. Det var det bästa som hände. Och då gjorde vi allt tillsammans, vi hängde. Även om jag haltade lite. Vi hade så mycket tid för varandra, spenderade tid på olika saker som vi inte har gjort innan. För den här fotbollen, den käkar upp en. Du är på hotell, framförallt om du spelar ett storlag, då är du på hotell 3 gånger i veckan. Sen har du matchen också. Så det blir liksom 1,5 dag där du inte ser dem. Och ni sover på hotell har jag hört. Även om det är hemmamatch så är ni på hotell. I samma stad. Yes. Det måste kännas helt sjukt. Jag tror det är olika filosofier. Det är hur tränarens syn på det hela är. Han vill att man ska in på hotell. Du ska fokusera, ingen ska förstöra dig, du ska förbereda. Men det har jag haft nu i 20 år. Så varje tränare jag har haft, förutom Guardiola, han var den som... Han gick ifrån det, vilket var ganska häftigt. För när vi mötte Real Madrid och vi kom bara 2 timmar innan match och vinner 4-5-0. Så ja, han körde en annorlunda taktik. Men känner du nu, du ser någon ljusning i att fan vad skönt det ska bli att slippa det? Fotboll? Alltså, nej, inte slippa fotbollen, men slippa alla regler. Det är väl dopningskontroller. Du är nästan slav. Alltså, inte slav, jag tar i. Jävligt välbetald slav. Nej, men man är som en köttbit. Man köper den och liksom, de skickar runt den hela tiden. Men i det här fallet kan du välja lite. För det är det enda som du är chefen över allt, utom just det. Jag menar, över ditt eget liv, du bestämmer allt. Du ser det ju. Jag tror som fotbollsspelare på den här nivån, du blir programmerad. Du följer ett schema och den upprepas hela tiden. Jag vaknar på morgonen. Vad gör jag? Jag väcker ungarna, jag käkar frukost, jag drar till träningen. Kommer hem, käkar, vilar och så blir det så här hela tiden. Jag tror det jobbiga kommer bli när jag slutar. Då vaknar jag väcker ungarna, tar dem till skolan. Vad gör jag sen? Då kommer man bli paralyserad. Vad ska jag göra nu? Zlatan, vi är ju i England nu och England och mästerskap har inte funkat sedan 1966 då, om vi ska vara krassa. Och nu har du varit här i snart 2 år. Och liksom, vad ger de för möjligheter nu? Varför tror du att de aldrig lyckas för? Du har själv varit med och spelat bra mot England flera gånger och stört dem i mästerskap. Ja, enligt dem har jag inte gjort det, men nu har de fattat vad det handlar om. Men jag tror med England, nu efter 2 år här, spelat 1 år och sen då skadat ett och kunnat kolla utifrån. När det gäller engelsk fotboll, det är det mest hypade ligan. Du tycker det? Hypade. Överskattade? Nej, lugnt. När det är hypad, när det gäller reklam. Du får mest reklam när du spelar i England. För när du gör ett mål här, hela världen har sett det.
När det gäller pace, så säger man pace, rytmen, det är den högsta. Och då säger jag, det spelar ingen roll om du är världens bästa eller världens sämsta. Kan du inte hantera rytmen, då har du ingen chans. Ordagrant, ingen chans i ligan. Men kvaliteten är överskattad. Det är individuella. Individuella kvaliteten är överskattad. Och där tror jag, därför de inte lyckas. Tekniskt och taktiskt. Jag tror det tekniska blir också det taktiska egentligen. För om du är teknisk eller kvalitet, då hänger det andra på. För jag tror det håller ihop. Men det är överskattat. Du kan ju se en match, du leder 3-0. Sista 5 minuterna, det kan bli 3-3. Det kan bli 4-3 till de andra. Jag menar 3-0 i Italien, eller 1-0. Matchen är död. I Spanien, matchen är slut. Så den är inte slut. 1-0, sista 5 minuterna. Det är så här, fram och tillbaka. Och så blir det individuella misstag som inte finns. Som inte ska hända i de storlagen som man spelar i. Så den individuella kvaliteten är överskattad. Det finns många spelare jag har sett i Frankrike, Italien, som är bättre än de som finns i England. Men de kanske inte hanterar tempot som de här hanterar. Och det är det jobbiga, tempot. Jag måste fråga, är det samma typ av stämning på plan i VM som i serie, alltså som i Premier League? Jag undrar över skitsnacket. Ni står ju väser till varandra, ser man ibland. På plan eller utanför? Grejer. Nej, på plan när det är någon bråk. Mot motståndare eller medspelare? Motståndare? Ja. Vad säger man för något? Allting. Men vad typ av? Är det så här, alltså könsord? Det är så här, din jävla allt. Pip. Ja. Allt. Jag såg något med... Folks morsa blandar man in och så. Allt. Jag såg något med Olof Lustig inför matchen mot... Olof Lustig. Ja, jävla fick Mikael Lustig. Ja. Som då hade skrikit, det där är ingenting. Men så får han skit i Sverige för det. Ja, men han hade ju rätt, får man ju säga. Ja. Hos oss det är normalt. Det som hände honom och det. Så för mig, jag skrattar. För det där är ingenting jämfört med hur det kan hugga. Men så någon back är på dig under en frispark och väser vidare grejer till dig. Och du bara, det är ingen fara. Eller, men jag går direkt på saken. Jag känner jag har inget att förlora där jag är nu. När jag var yngre, då var man lite... Då blir det... men det blev mer obalanserat. Då fokuserade du på fel saker. Då var det bara att jaga honom och försöka få honom ur balans. Men egentligen ville han få dig ur balans. Så han lyckas genom att få dig att göra samma sak. Nu är det kontrollerat. Men mot mig, det händer inte nu. På de senaste 5-8 åren har jag inte haft det. Det är så jävla roligt. Den här filmen när den här killen som är på dig straffområdet och du bara tittar på honom. Just det. Jag har sett den 100 gånger. Jävligt han vågade inte säga något. Det räckte att kolla. Men han ville säkert säga något. Det är det jag menar. Senaste åren, jag kommer inte i den situationen där de liksom hugger. För jag går direkt på saken. Men om det är någon som fäller dig... Förlåt, vi ska fortsätta med sport. Om någon fäller dig... tar du siffran och ska ta någon senare? Det kan hända. Kan det komma flera matcher senare? Eller det kan säsongen hända. Senare? Det kan vilka har du då framför dig som du ska knäcka? Nej, jag hade perfekt. Materazzi, han tacklade mig inte Juventus. Han gav mig en. Och han gav mig en på riktigt. Det där var... För när du får en tackling när du inte är beredd, det är det värsta som kan hända. Nej, jag gick ut, men jag gick in på plan igen bara för att få en tillbaka. Men jag kunde inte vara kvar. Och då byttes jag när jag var i Juventus. Och nu kommer jag till Inter och spelar där 3 år. Jag åker till Barcelona, jag spelar där 1 år. Nu kommer jag till Milan. Första derbyt. 1-0, Milan-Inter. Zlatan, straffmål och Materazzi ut på bord. Skadade de mig. Och det var så det var 4 år. Så det kan hända. Men det är inget personligt, utan det är mer... Du ska få smaka på din egen medicin. Mer så det är inget personligt. Jag känner Materazzi väl, han är grym kille och det. Men det som ändå på plan, stanna på plan. Och han visste väl också om att du har en på honom, liksom, antar jag? Nej, han försökte nu få in flera. Med tanke på att jag var i Milan och sen det här hugget, derbyt att typ Milan inte och jag är svikare hit dit. Det här skitsnacket de hela tiden kommer med. Du ska vara lojal och det.
Om en klubb är lojal mot dig, då ska han skriva ett 100-årsavtal med dig, vilket han inte gör. För när han inte behöver dig, då blir han av med dig. Som en köttbit. Men du vet vad du ska göra, du har bestämt dig, eller? Framtiden är skriven. Jag vet allt. Ja. Jag vet allas framtid som är runt omkring mig.